I den här videon så kommer jag att göra en Get Ready With Me julafton. Jag kommer att visa hur jag gör mitt smink. Jag kommer att visa hur jag gör mitt hår och sen visa min outfit. Så då börjar vi. Frost grows outside the window. First kiss under the mistletoe. Oh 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 oh. Bells chime inside a steeple. Open the doors, hear the people sing. Oh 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 oh. And when the snow. Fire.
is slowly dying. And my dear, we're still goodbye. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Den här videon och alla mina andra adventsmys-delar. Så ses vi nästa gång. Hej då!